har jag gjort en räkröra med en massa goda handskalade räkor, mango, chili, koriander och sen jättemycket lime. Limen gör att du kan ha röran i kylen cirka ett dygn utan att den blir något dålig alls. Däremot väljer jag att lägga i avokadon samma dag som jag ska äta röran. Avokadon skivar jag bara i lite små tärningar. Sen att få lite krisp i den här röran så tar jag i lite kall sallad också. Så, och slutligen lite olja. Så har vi röran. Den här smörgåsen ska vi göra på ett ekologiskt danskt rågbröd.